Tjena tjena och välkomna till ett schysst avsnitt i År och Runts schyssta videoblogg. Det här avsnittet kommer att handla om vad jag och min fru ska med oss ut nu när vi ska ut och vandra. Vi fick ett tält, det kom idag på posten, och vi ska ut och vandra imorgon, så de sa att man skulle sätta upp det innan. Och då gjorde vi det i köket, för det regnade ute. Det här är vårt tält. Kommer se lite mer uppspänt ut när vi är ute. Men det här är typ, bara för att få in en känsla, hur det skulle vara. Så här ser det ut utifrån. Det verkar schysst. Det här är vad vi ska med oss på vandringen. Liggunderlag. Machete, yxa. Spännband, kåsa, tesprit, tändstål, kompass. Vattentät karta, reflex, väst, hakar man kan sätta fast på väskan, första hjälpen, kläder, sovsäck, regnkläder. Ska vi ha med oss lite sina soppor och nudlar och två stora väskor och ett tält. This will be good. Mycket kärlek. Ett bra tips när man packar, det är att sätta en svart sovsäck så här i väskorna. På så sätt, om det skulle börja regna, så blir inte grejerna i väskan blöta. Och det är ju ett riktigt smart tips liksom. Kolla här i väskan. Det är säkert lite impregneringsskyddat eller vad det är, så det är nu plats på den här old fashion. Men man vet aldrig. I de jämtländska skogarna, där kan det regna mycket säkert. Jag vet inte. Då är det bra att ha. Och lite mat också måste man ge med sig. Såna soppe och lite grejer och lite vattenkarbonare och nudlar och snabbmakaroner och... Ja, det kommer bli en intressant resa. Får vi se om det kommer någon björn och äter upp mig eller någon varg eller... Ja, det kommer väl mest vara knottamygg misstänker jag. You never know, never know.